Jag heter Jessica Thorn och är bibliotekarie på Högskolan Väst. Här kommer en kort film om trunkering, vad det är och varför det kan vara bra att använda. Vad är då trunkering? Jo, trunk betyder stam och här kommer det vara så att jag söker på en ordstam. Jag kortar av mitt sökord på ett lämpligt ställe och söker på en del av ordet. Och på så sätt kommer jag få fler träffar. Och jag använder mig av stjärnan, asterixen, eller frågetecken eller dollartecken. Varför ska jag då trunkera? Jo, det är bra när du vill göra en samtidig sökning på ett ords olika former. Det ger mig alternativa sökord som jag kanske inte har tänkt på. Och det är också användbart när jag vill söka på ett ord i både singular och plural. Vi tar ett exempel. Istället för att jag skulle söka på alla de här orden, miljö, miljön, miljöaspekter, miljöarbete, miljöfaktorer, miljöfarlig, miljöfrågor, miljöförstörelse och miljöpåverkan, så söker jag kort och gott miljö, stjärna. Och då kommer jag att få träffar på alla de här varianterna av miljöordet. Vad kan jag då trunkera? Jo, högertrunkera. Student, stjärna. Det ger mig träffar på student, studentexamen, studentrum, studentrabatt. Jag kan också trunkera till vänster, stjärna, student. Och det ger mig då träffar på student, distansstudent, lärarstudent till exempel. Jag kan också trunkera mitt i ordet. Och i det här exemplet så har vi wom, stjärna, en. Och det ger mig träffar på woman och women. Några bra saker att tänka på. Trunkering kan ge många träffar, men i kombination med andra sökord eller ämnesord är det mycket användbart. Läs i databasens hjälptexter vilket tecken du ska använda i den specifika databasen. Gör inte ordet för kort, då kan du få ganska mycket irrelevanta träffar. Men gör inte ordet för långt heller, för då blir inte varianterna så många. Man får testa sig fram. Och har du mer frågor så kontakta du oss såklart. Vi finns på webben bibliotek.hv.se och du får jättegärna mejla oss bibliotek@hv.se. Lycka till med trunkeringen!